Okej, då är klockan 13.00 och välkomna alla ni som tittar på den här livesändningen ifrån Sjöhistoriska museet i Stockholm. Vi har ju kört här nu under ganska lång tid, olika livevisningar under den här tiden som vi haft stängt här. Och vi fortsätter idag och sen även nästa vecka. Men nu ska inte jag prata så mycket mer om det, utan i dagens visning så ska vi prata om olika typer av lastfartyg. Och då ska vi få höra mycket om det av en person här som jobbar här som heter Linus Karlsson, som jag säger hej Linus, eller hur? Du är med oss. Ja, hej! Hej Anders och hej allihopa. Ja, Linus heter jag som sagt och jag jobbar som arbetsledare här på Sjöhistoriska museet och jag är också utbildad då styrman och har varit ombord på en del lastfartyg då i min karriär, både på däck och på brygga. Så därför tänkte jag att det kunde vara roligt och lite att prata om vad det finns för olika typer av lastfartyg, framförallt då en slags samtidsanalys lite idag. Just det, Linus. Jag tänkte också bara säga det först att jag glömde att presentera mig själv. Anders Lidén heter jag, så brukar vara med och göra de här visningarna. Men att vi nu också är då i en del av museet som kallas för Shipping och Shopping. Och jag ska ta och visa upp den här texten här som står på väggen här. Det är en av våra största utställningar som då också många av de här modellerna finns som vi ska prata om idag. Eller hur, Linus? Visst är det så? Och vi ska gå runt här lite på olika ställen och titta på olika platser, olika modeller och olika typer av fartyg. Ja, eller hur? Precis, det tänkte jag. Vi ska botanisera lite vad det finns för olika modeller. Och framförallt då röra oss väldigt mycket i samtiden. Det kommer kanske inte vara så mycket historia idag då. Nej, just det. Det är lite nyare, lite modernare tid idag. Ja, eller hur? Visst är det så? Det kommer vara lite så, precis. Mm. Men jag tänkte börja lite med historiskt fartyg. Vi står ju vid den här ångaren, det här lastfartyget. Och anledningen till att vi står just här var för att när man tänker på, man får frågan, vad är ett lastfartyg? I alla fall när jag får den frågan, när jag tänker, vad är sinnebilden för ett lastfartyg? Då kommer ett sånt här fartyg upp i huvudet. Och det är ju ett sånt här klassiskt fartyg med midskeppsbygge. Och som lastar och lossar gods som är då så kallat styckegods. Som ni ska ser. Vi se, midskeppsbygge, vad pratar vi då? Det är att vi har bryggan här och styrhytt precis midskepps med mitten av fartyget. Okay. Många moderna fartyg har ju de placerade i akter. Just det. Akter eller fören till och med på vissa. Mm. Det har också med olika specialtyper att göra. Så det här, ibland så kallar man de här för three island vessels, den här typen av fartyg. Ofta så är det liksom ett akterbygge och ett även i fören. Kanske inte riktigt på det här fartyget, men de såg ut som tre öar när de dök upp då vid horisonten. Okej, så det var någonting i akten och så hade man då kommandobrygga och en större byggnad på mitten på något sätt och sen då längst fram. Oftast, ja precis. Man hade ett litet däckshus där kanske och där oftast matroserna kunde bodde. Så man hade en stark hierarki på den här tiden oftast med fartyg. Så du, Linus, för sig. Jag tänkte bara säga det också att vi har tittare med oss, Jesper Falenius, tycker att det här är toppen att vi kör det här. Ja, och Madeleine Svan tycker att fina linjer, säger hon här. Jag antar att det är fartyget hon pratar om. Precis, det kanske inte är mig då framförallt. Nej, exakt. Men jag får, okay. Vi får precis. Vi får ta oss till det. Det var trevligt. Jag tänkte inte stanna så mycket vid det här fartyget egentligen, utan tänkte bara framförallt benämna det som att det här, många brukar ju minnas, äldre sjöfolk och sjömän som jag har jobbat med, de brukar dra sig till minnes den här typen av fartyg som i sina glansdagar, oftast med ett lite romantiskt skimmer, att man kommer ihåg hur det var på den här tiden, kanske på 40-talet, efter andra världskriget då. Under andra världskriget var det inte så kul att vara till sjöss, men 40- och 50-60-talen, när de här fartygen fortfarande fanns då till viss del. Och när man lastade och lossade den här godset så tog det väldigt lång tid. Man låg i hamnen väldigt länge och man låg också väldigt centralt i hamnarna. Framförallt med tanke på att idag så lastar man ju lossar långt utanför städerna. Och det här gjorde då att det här var det här lite mer äkta sjömansliv. Man kunde gå i land, hade lite tid att gå i land och kom i land väldigt enkelt. Och
sjöfarten var närvarande på ett annat sätt än vad det är idag, kanske. Så de här kom in i, ja, långt in i hamnstäderna och så på något sätt. Det fanns en möjlighet för de som var ombord att kunna gå i land, precis som du säger, och leva ett annat typ av liv kanske än man gör idag då, eller? Ja, lite så. Idag är ju hamnområden avspärrade. Okay. Men på den här tiden så ser man gamla bilder ofta så att sjöfarten är ganska nära in på människor och sådär, den syns. Och det var kanske en, speciellt under också när andra världskriget såklart, att när man såg när bananbåtarna kom in och man såg och visste att nu kom det last in och med konsumtionsvaror då. Men det jag ska prata här om idag, det är ju framförallt då att det här är inte den enda bilden, utan det finns massa alla möjliga olika typer av specialfartyg som då framförallt de senaste 50 åren. Då kan vi säga att specialisering och olika typer av effektivisering har ju verkligen varit ledord. Och jag tänkte ta några exempel här från museets samlingar. Får jag be dig ställa dig i hörnet där bara och sen så vända upp dig lite grann sådär, så vi får lite bättre ljus på dig. Just det. Fönstret. Tack. Precis. Ja. Mm. Helt klart. Och då tänkte jag bara gå igenom alldeles kort här vad det finns för olika typer av lastfartyg, de allra mest kända eller vanligaste typerna. Vi har någonting som heter ro-ro-fartyg. Och det är inte som jag vet att några tror att det är ett fartyg som man ror fram, utan det här är då ro-ro står för roll on, roll off. Och som namnet antyder så kör man alltså på lasten på fartygsdäck eller i själva fartyget med hjälp av att man sänker en ramp. Kanske i aktern som på det här fartyget. Det kan sitta även i fören eller på sidorna. Och med hjälp av den då så kör man ombord, det kan vara lastbilar eller lastbilsläp som då dras ombord eller i land. Och man kan också köra då såklart annan typ av rullande gods. Och lite mer om det ska vi återkomma till sen och vad det finns för olika varianter av de här ro-ro-fartygen. Vi har ju också då såklart bulkfartyg. Den här delen är ju tillägnad bulkfartyg. Och då finns det ju det man avser framförallt när man pratar om bulkfartyg. Det är det här övre fartyget som är där man då lastar last utan emballage rakt ner i lastutrymmet. Så man lastar rätt ner bara utan att ha någon låda eller något sånt där? Kan man säga så? Ja, exakt, men så kan man säga. Man häller det rakt ner. Man kan ju, om det är tung last, till exempel järnmalm eller sådär, så man bara, då får man se till kanske inte släppa det från allt för hög höjd. Nej, så att det förstör fartyget. Men om man kör spannmål till exempel, eller cement, eller kanske skrot kan man köra också. Spannmål, cement och järnmalm kanske är de, och kol kanske, det är väl en av de vanligaste lasterna, framförallt på sådana här stora bulkfartyg. Och de här finns i alla möjliga storlekar. Mindre fartyg som går till mindre hamnar, de har oftast egna då arrangemang. Man kan lasta små kranar ombord kanske. De lite större brukar sakna de här då, för då finns ju kranarna på de stora hamnterminalerna. För det är inte alla hamnar som kan ta emot så stora fartyg. Vi har egentligen bara Göteborg som kan ta emot väldigt stora fartyg i Sverige till exempel. Så det är då bulkfartyg och väldigt mycket av den godsen som kommer då torrt på världshaven går på sådana här fartyg. Och det kanske man inte är medveten om. Man ser inte de här fartygen så ofta kanske. För de finns inte, de är kanske inte närvarande på samma sätt som jag pratade innan då, om. Men när man pratar om bulkfartyg så kan man också avse inte bara torr last utan även då tankfartyg, alltså flytande last. Och här har vi ett tankfartyg. Ja, här har vi ett tankfartyg då. Och nu är de här modellerna något äldre då. De är kanske inte jättemoderna. Men här ser man ändå typen, hur det ser ut. Man har olika rörsystem ombord för att ta emot då lasten. Man kopplar på de här ventilerna, kopplar man på slang som går ombord. Och så pumpar man i och ur last då. Med hjälp av våra pumpar som finns ombord och i land. Nu är det väldigt mycket reflexer här. Jag hoppas ni har överseende med det ni som tittar. Men
Vi gör så gott vi kan genom glasfönstren här i montrarna. Så det, just pumparna underlättar ju väldigt mycket för det här. Om man jämför med bulkfartyget där uppe där, för att lossa det, för att liksom lasta av så att säga, så behöver man ju ofta skopor då, som det är en ganska långsam process. Tankfartygen, här får man ju sitta, det finns andra grejer man måste tänka på såklart, men den finns ju, oftast är det ju att man ska kunna inte köra sönder ventiler och sådär, utan och inte utsätta tankarna för allt för stort tryck till exempel, eller vakuum. Sen har du något annat här också då, som är just det. Ytterligare något... Lite kontrast till det här tankfartyget som oftast kör... Det finns råoljetankfartyg som är en av de vanligaste fartygen. Och de är lite enklare. De kör råolja då från till raffinerierna från borrplattformar till exempel, eller oljefält. Men man ser att det finns en tydlig då skillnad mellan det här fartyget som kör olja och det här fartyget som vi ser över som kör kemikalier. Det är den här. Ja. Och den tydligaste skillnaden är då såklart att det finns hur många rörsystem som helst. Det är väldigt lätt att koppla fel. Där måste man ha koll på det, för att man kör ju olika typer av produkter. Olika typer av kemikalier, och de får inte blandas med varandra. Så det är väldigt viktigt. Sen finns det också ytterligare speciella typer av tankfartyg. Det finns till exempel som kör asfalt där man värmer upp det flytande materialet. Och det finns också gasfartyg där man kyler gas till vätskeform. Du, Linus, det har kommit en fråga här angående bulklasten där. Ja, just det. Använder man samma fartyg till olika typer av bulklast? Jag antar att man måste städa rent otroligt noga mellan då i sådana fall, när man byter typ av last. Är det så? Just det, det stämmer faktiskt. Du har helt rätt där i det resonemanget. Jag själv varit på en båt där vi körde till exempel, vi körde glaskross. Krossat glas från återvinningsstationen. Och nästa last var till, det var faktiskt, jag tror det var spannmål eller någon slags djurfoder. Oj. Och det var det väldigt viktigt. Ja. Och först var det glaskross. Ja, då måste man städa emellan, eller? Ja, det var verkligen, man gick ner och det bara glittrade om glaskrosset i det här lastrummet. Mm. Så man var tvungen att se till så att ingenting fanns kvar. För att det skulle ju verkligen inte, det hade inte varit så bra om det dök upp sen då. Och likadant, ibland kunde man köra skrot och då var det ofta små metallrester kvar. Och kör man då någon annan, nästan vilken typ av last som helst, så måste man ju se till så att det här blir verkligen rent efter. Du, Madeleine Svan här har också en tanke. Det måste varit, alltså man måste vara väldigt noga med att stänga de här luckorna, va? Eller hur? Att om de inte var stängda så kunde det hända olyckor. Ja, det stämmer. Har du varit med om det någon gång på något sätt, eller? Ja, jag har lyckligtvis inte varit med om det, men jag vet att vi har varit på en båt där de har berättat om att det har hänt lite hemska saker. Det har kommit in fukt till exempel när man har kört spannmål. Mm. Då kan det börja utvidga sig då. Och det kan också förstöra lasten såklart. Om det kommer in alldeles för mycket fukt eller snö till exempel, eller man kör och det som fälls ut. Och det är om man kör pappersprodukter till exempel. Det är väldigt viktigt att hålla det i, inte släppa in för mycket fukt och tänka på ventilation och allt sånt där. Så att det är definitivt väldigt viktigt att se till så att de här lastluckorna är ordentligt stängda. Speciellt på en lång resa. Och dessutom måste man tänka också på att fuktnivån och relativ fuktighetsnivån och temperaturen är ju olika om man kanske lastar i Sydamerika och kommer till norra Europa. Så man får, det är också en sak man får tänka på. Det är ju inte alltid bara att stänga till och sen hoppas på det bästa. Utan det är hela tiden så här små tankar som man måste ha med sig, eller olika tänkesätt för olika fartyg. Nu ska vi se, var vi klara här med den här? Ja. Eller var det något mer du ville berätta om just det här med kemikalier och den typen av transporter? Jag tänker, nej men det var lite intressant när vi pratade om just det här med tankar och man måste se till så att man inte överbelastar de här olika rörsystemen. Jag kom att tänka på det, bara en rolig grej. Jag kommer ihåg när vi löste på Sjöbefälsskolan. Då hade vi en lärare där som hade varit mycket på tankfartyg och kemtank. Och för att bara lära oss hur pass viktigt det var att man hade
de här rutinerna med sig och att man gjorde på rätt sätt. Så frågan här, vad hände och vad skulle ni göra om ni råkar implodera en tank? Alltså om man råkar få för mycket vakuum i tanken så att den då trycks ihop. Och alla hade väldigt bra förslag på detta, olika tekniska lösningar. Men han sa nej. Han sa nej till allt. Ingen hade tillräckligt bra lösning. Utan han sa, det ni ska göra det är packa resväskan och så tar ni er till flygplatsen, illa kvickt. Alltså, så, då har man förverkat liksom sin rätt att vara ombord lite. Så det kan vara tufft ibland att vara på tankfartyg. Så man måste se till att göra rätt. För man har ofta bara en chans. Lite mer om så här risker och sånt kan vi ta lite sen kanske. Ja, det kan vi göra. Till nästa. Är vi klara just här eller något annat? Ja, jag känner ju på mig just det. Jag tänkte kanske visa upp två modeller till innan vi går vidare. Vi går runt hörnet här. Shipping och shopping. Och precis. Och här har vi ner här. Ner här har vi då ett kyllastfartyg. Jag tänkte inte nämna så mycket om det, men bara att det finns. Och det här är en typ av fartyg som kanske inte kommer existera så himla länge till och det håller på att konkurreras ut lite, framförallt av containerfartyg. Men de här är ju till då för att kyla torr last, framförallt livsmedel, frukt och annat livsmedel i stora, antingen stora kylrum eller ibland kylcontainer. Ser det som ett stort kylskåp det här till havs? Precis. Också viktigt med precis temperatur och ventilation. Men jag tänker, vi har också, om vi går till, bara snäda runt här. Här har vi, det är egentligen det enda containerfartyget som finns utställt här i utställningen. Det här, är Axel Jonsson. Ja, just det. Bussigt, här. Relativt tidigt containerfartyg. Och anledningen till att jag nämner container det är pass, att det är så pass viktigt. Det har tagit över så pass mycket av logistiken till sjöss. Och även vad gäller andra transportmedel. För containrarna är ju, de kommer ju oftast i en eller ibland flera standarder. Men de är standardiserade så att de kan byta transportmedel väldigt enkelt. Till lastbil eller järnväg eller sådär. Så att det har ju förenklat själva logistiken och den logistiska planeringen väldigt mycket. Och på ett sånt här containerfartyg, här ser ni förresten, här har man också egna last- och lossningsarrangemang. På de riktigt stora så har man ju inte det utan då förlitar man sig på kranar och sånt som finns då i hamnen. Men containerfartyg fraktar väldigt mycket torr last som inte går då i ren bulk som vi pratade om innan. Och det är ju, det kan vara allt möjligt egentligen som kommer här. Väldigt mycket dyr last, alltså det kan vara TV-apparater och så vidare. Och det kan vara motorcyklar, nästan allting. Kan faktas då. Här kan man blanda vad som helst egentligen bara det ligger i en container som har rätt storlek. Ja, exakt. Sen måste man ta särskild hänsyn om det är farligt gods på något sätt, explosiva varor och sådär. Men sen så finns det värme- och kylcontainer också. Så att, och det säger en hel del om att det kanske konkurrerar lite då med de här kylfartygen. Att man kan skicka med då mer specialiserade kylcontainer på ett sånt här fartyg och då underlättar ju det logistiken. Men de här kan man lägga i flera lager så här, eller hur? Och då står de ovanpå varandra? Ja, då står de precis ovanpå varandra och sen så måste de surras på ett speciellt sätt också. Med speciella lastsurningar. Men det, de här tappar man ibland va? Eller hur? Eller kan man läsa om att det flyter omkring containers ute till havs? Ja, det stämmer. Ja, det stämmer precis. Speciellt när man bygger de här stora stacks, säger man ju då. Man räknar oftast på vilka krafter som normalt sett utsätts för. Men ibland kan man ju råka ut i extremväder och råka illa ut på det sättet. Och det kan vara farligt för övrig sjötrafik också. Och ensamseglar och sådär, råka segla på en container. Men det kan ju vara tur för den som hittar containern sen när man flyttar i land. Se vad man hittar. Men det här är någonting som man fortsätter att göra nu då, alltså det är just containertrafiken. Container, ja precis. Definitivt den och det är precis och tagit över väldigt mycket av då av marknaden. Och om man jämför då med fartyget vi tittar på först i effektivitet och hur snabbt det går att lasta och lossa ett sånt här fartyg. Och jämför då man
manuellt behövde hissa upp specifika lådor och säckar med kranar, så är det ju en enorm skillnad. Mm. Nu har jag fått en undran här också från Madeleine Svan. Just det. Det måste vara ganska noga med när man lastar, alltså ha någon slags lastschema så man får de här containerna i rätt ordning. Just det. De kanske inte kunde ligga lite hur som helst, eller vad säger du? Du som är kapten. Ja, precis. Nej, helt rätt. Det är precis väldigt viktigt att det finns ju folk som jobbar med bara med logistiken och planerar hur det ska lastas. För att det är precis som du säger där, om man ska åka till en speciell hamn, då är det inte bra att den containern ligger underst. Så nej, då måste man lyfta bort och då flänsa last, brukar man säga då. Okay. Och för att, precis, man vill ju undvika det så mycket, för det kostar ju tid. Och tid kostar pengar i slutändan då. Ibland kan man behöva göra omfördelningar ändå, men ibland kan det vara kanske att man går till 4 eller 5 hamnar. Då får man se till att vara lite smart vad gäller den här då, logistiken. Men ibland blir det fel. Vi var på en containerbåt och då hade vi några som höll på att svetsa på fartyget. Och de hade en egen container med sina grejer på. Och där stod det med stora bokstäver "Do not lift" på, så att kranhanteraren då, stuvarna såg det och inte lyfte den. Men ibland blev det fel när de satt i den, så lyftes de också upp ändå. Så att liksom, även de satt om det inne i containern? Ja, de satt inne i containern, fikade då. Så försvann de, gick de till väres. Mm. Mm. Och så ibland kan det bli fel även om det är väldigt tydliga instruktioner. Mm. Och ibland kan en viss container hamna på fel ställe. Och sådär. Så att, men det är inte speciellt vanligt med tanke på hur många containrar som hanteras. Jag ska inte prata för mycket här, men jag har åkt segelbåt en gång på, genom kanaler inom Europa. Just det. Och då åkte jag på Ren bland annat, den stora floden inom Tyskland. Och där gick det enorma pråmar med såna här containrar i flera våningar. Just det. Och så hade de då lyfte de upp själva styrhytten hydrauliskt på något sätt, så att den hängde så här 20 meter upp i luften på något, så de skulle kunna se över containrarna. Ja, just det. Just det, de är mindre pråmar liksom, som kör med ett, kanske 4-5 container. Ja, sådär. Precis. Ja, just det. Ja, men det finns det precis. Det är, vi har ju inte den typen av sjöfart så mycket i Sverige, men precis på kanalerna och sådär i Europa så finns det mycket. Det är rätt så intressant att se. Oftast bor hela familjen där också i den, och kör den här båten. Så att det, ja, det är häftigt. Du? Ja. Nu har vi fastnat här lite, känns det som vi containrar. Ja, ska vi gå vidare? Ja. Det kan vi göra. Vi kan röra oss vidare i shipping och shopping. Ja. Precis. Och då går vi vidare här i den här gången här. Ja. Och här kan man ju faktiskt också se, hela den här utställningen är ju lite byggd så att det är containrar här hela vägen. Ja, just det. Som man kan gå in i, eller hur? Exakt. Mm. Här har vi lite gamla lastfartyg, men det ska vi inte prata om just den här gången. Nej, jag tänker det blir det. Ja. Då kan vi nog bli kvar hela eftermiddagen här kanske. Men här är containerna då, inne i de här så är det typ av miniutställningar. Just det. Mm. Ska vi ta en fråga på vägen medan vi går? Det kan vi göra. Innan vi går in här? Ja. Ska vi se. Steve Lundin undrar, lastar man fartyg med lastrobotar på samma sätt som man hanterar automatlager idag? Oj, vet du något? Ja, just det. Finns det lastrobotar? Lastrobotar, ja. Inte vad jag har varit med om faktiskt, jag har inte upplevt det själv. Men jag tror att det är någonting som håller på att utvecklas. Just artificiell intelligens är ju någonting som jag tror kommer börja implementeras på många gånger. Så det pratas ju väldigt mycket om självkörande fartyg till exempel. Mm. Så definitivt, det tror jag är en sån sak. Vi skulle faktiskt kunna prata lite om framtidens sjöfart, beröra det lite. Precis, på sen, i slutet här på den här visningen så har vi lite sådana planer, eller hur Linus? Ja, precis. Men nu är vi här inne då. Ja. Okej, och vad har vi här? Nu har vi in i väggen här så ser vi de olika typer av fartygen som ställer dem lite mot varandra kanske. Och nu kanske inte riktigt alla modellerna här är riktigt i samma proportion, men det kan vara lite kul att titta på, snegla bort på de gamla segelfartygen här från 1800-talet längre bort och jämföra lite i storleksmässigt på de här. Mm, vi ska se om man kan få den uppfattningen när man tittar i den här lilla skärmen på
Men här kan man ändå se då att här är det segelfartyg och så blir det lite större och så blir det lite större och större ändå. Och här är vi nu modernare då. Ja. Fraktfartyg. Precis. Och här, man får lite begrepp om vilka stora mängder det är som fraktas på haven. Vi har ju, och vi ser ju till och med lasten här lite. Precis. Här har vi lasten som är också som man också kan lasta ombord på fartyg, bilar. Vi har ju de här bananer precis. Ja, ja. Exakt. Och fat och precis. Mm. Och jag har Valenisbåten här till exempel. Ja, den är ju lite speciell den här, eller hur? Den är mycket speciell. Den har ju liksom väldigt karaktäristiskt utseende. Och den är ju mer kanske en flytande parkerings yta än vad det är ett fartyg nästan kan man tycka. Men de här fartygen går ju då också över världshaven mellan de stora bilproducerande nationerna och levererar bilar. Kanske mellan 6 och 8 000 då, bilar kan man köra på sådana här stora car truck carrier. Pure Car Truck Carrier, PCTC. 6 till 8 000 bilar? Ja, jag tror på ett fartyg? På ett fartyg, ja. Precis, de riktigt stora kan ta upp till 8 000, de här Large Car Truck Carrier. Man brukar ju prata om CEU, det är alltså Car Equivalent Unit. Det är alltså en enhet då som motsvarar ungefär en vanlig personbil. Och sen så kör de ju också mycket större bilar också. De kanske, vissa av dem kan ju köra traktorer och speciallast också då såklart. Till och med kanske militära helikoptrar och så här, vet jag. Men man ser just här, den ser lite annorlunda ut, särskilt här längst fram. Eller är den helt rund här i stäven? Den är helt rund precis för att kunna få plats med så mycket bilar som möjligt. Och sen är den en fyrkantig form i aktern. Också för att då kunna utnyttja själva utrymmet maximalt. Just det. Mm. Så här är det mest utrymme det handlar om. Det handlar inte om så mycket om design eller utseende eller att det ska vara vackert eller så, utan det är mer en praktisk design. Ja, kan man säga så? Exakt. Ja. Precis så är det. Mm. Så det är en typ av då roro. En annan typ av roro som jag nämnde innan också, det är ju liksom ropax, att man kombinerar roro med passagerartrafik. Och då har vi ju till exempel en Viking Line. Fartyget här som vi ser är ju ett exempel på en sån här kryssningsfärja då där det konceptet finns. Och de här fartygen är ju inte enbart konstruerade för att ombesörja då transportbehovet av människor visserligen, utan här då konsumeras det också underhållning och mat och dryck också ombord här. Kanske mestadels dryck om man, ja, jag ska inte gå in på det närmare då, men Men du, sen hade vi en i mitten där också. Är det den här DFDS Toolline där? Ja. Du glömde den. Just det. Du bakade den. Ja. Vad är det för något? Där har också, det är också ett mer renodlat lastfartyg där. Vissa av de här fartygen kan ta ombord lastbilar och så kan ibland lastbilschaufförerna sova ombord på vissa. Det här är mer ett renodlat liksom rorofartyg där man kör liksom kanske lastbilstrailer ombord och sådär. Men alla de här olika koncepten och varianterna finns då. Och sen så är det ibland lite säsongsbaserat. Ibland kör man turister och ibland kör man mer last kanske. Det har ju helt och hållet att göra med vilket turistflöden det finns och sådär. Tullinus, ska vi göra ett litet koll här bara? Ja. Tore Serander, han bor i Nongasa Point Marina, Batam Island, Indonesien, söder om Singapore. Ja, just det. Och han ser hela tiden minst 50 stora fartyg passera. Ja. Alla de stora containerfartygen kör förbi. Ser dem från mitt fönster och altanen. Mm. Flera Maersk-fartyg varje dag. Ja. Det är du, Linus. Skulle du vilja vara där? Ja, var i Singapore, sa du? Ja, precis. Ja, ja, det har jag. Jag har varit seglat i Singapore och okay. Det är väldigt intressant. Om man
Man får lite skräck av att det är så himla mycket fartyg, framförallt när man navigerar där. Mm. Så att, det är lite svårt att hålla avstånd och sådär. Men jag tycker det är fantastiskt intressant att se hela den logistiken. Att kunna sitta där och titta på och se de här fartygen passera förbi. Ja. Det måste ju också vara häftigt. Det måste vara häftigt. Jag misstänker att han har den här Marine Traffic-appen så han håller koll på vilka. Madeleine Svahn skriver Panamax begränsar storleken på fartygen i Panamakanalen. Ja, just det. Vad betyder det? Ja, precis. Det finns alla möjliga då, typer av varianter för fartygen. Precis. Det är både, ofta brukar man prata om tonnage, hur mycket man kan lasta, men det är också begränsningar i längd och bredd och sådär på fartygen. Och det finns ju en massa olika, det finns Suezmax också, Suezkanalen, vad de har för begränsningar. Panamakanalen håller väl på att uppdatera nu eventuellt sina dimensioner. Men definitivt, det finns ju, nu här i Sverige brukar vi prata om Götamax säger man ibland, som går på Göta kanal. Götamax? Panamax och Götamax. Ja, precis. Mm. Okay. Och Trollhätte Max, det som går i Trollhättans kanal. Brukar så Max säga. Är alltså maxstorlek? Ja, maxstorlek. Det betyder. Exakt. Beroende på vilken plats man är på. Ja, precis. Det är bara om man kan ta sig igenom de här kanalerna. Och vi kan uppdatera kommentatorsfältet lite med statistik och lite sådana grejer. Precis, kanske, om det, finns det kommer vi göra under lite senare. Och är det så att ni som tittar i efterhand på det här också, så går det ju också då att gå in för oss och ställa frågor i kommentarerna. Bra, vi har lite mer modeller kvar här. Var det någon mer du tänkte gå in på? Eller har vi färdiga i den här avdelningen? Jag tänkte mest, alltså, jag tänkte, det kanske finns någon fråga om, eller jag kanske har berört det, men varför man har ett visst typ av fartygstyp. Och vad är för- och nackdelarna med dem? Rorofartygen är ju väldigt snabba att lasta och lossa. Men här har vi också å andra sidan mycket last som ligger långt ovanför vattenlinjen. Aha, och de har oftast lite sämre, något sämre stabilitet, och de har väldigt stora utrymmen, de här fartygen, som skulle kunna vattenfyllas enkelt. Om det är vatteninträngning till exempel. Så att det har varit mycket kritik mot dem historiskt sett på grund av detta. Är det något som håller på att försvinna, eller är det så att det... Nej, jag tror det här kommer nog fortsätta vara så, i och med att det här, man kan nästan ställa klockan på dem efter de här fartygen, de här on-time arrivals, man kan, de går med linjer och levererar gods när det behövs komma fram i tid. Så att de kan konkurrera på det villkoret, men det ses hela tiden över hur man kan förbättra säkerheten och sådär. Hur kan man förbättra tillrinningen till lastrum till exempel. Se till så att inte vattnet kan rinna över och sådär. Så att de får bättre stabilitet och sådär. Och sen så har vi ju, om man jämför rorofartygen till exempel bulklast och tank, så är det ju så att på sånt här fartyg kan man ju utnyttja utrymmena på ett annat sätt. Maximalt. Men det tar väldigt lång tid att lasta och lossa. Så det är liksom lite därför vi har de här ytterligheterna. Ja, just det. Sen tänkte jag inte... Nu för tiden också, det är någonting som man kanske ska beröra också. Man har ju oftast ballastsystem. Ballastsystem med vatten då, som man använder för att stabilisera fartygen. Och på rorofartyg, så till exempel när det ska gå väldigt snabbt att lasta och lossa, då har man ibland... specialtankar då, som automatiskt korrigerar för framförallt tvärskeppsstabiliteten, så att det inte börjar slå runt eller sådär. Så där har vi en slags automatisering redan där då, som man ser. Annars är det ju också, får man manuellt sitta när man sitter och till exempel fyller, alltså lastar eller lossar ett tankfartyg, då måste man också se till att du lastar och lossar ballastvatten i samma veva. Och likadant de här stora bulkfartygen. Förlåt, att man lastar och lossar, vad sa du? Ballastvatten då. Ja, ja, alltså, okay. Så när du fyller last, då tömmer du ut ballastvatten. Ja, ja, just det. Och sen fungerar ju själva lasten då som den här, som ballasten. Och det är mycket att tänka på. Det är mycket att tänka på, ja, precis. Och det där gör man ju också i samband med det här med logistiken som vi pratade om innan. Man gör ju också en lastplanering.
så, för att se till så att man har ordentlig stabilitet. Och det gör man innan då, för sen är det för sent om man skulle, om det skulle vara, om man skulle lasta fel såklart. Det är väl att, jag vet inte, är det någon fråga? Är vi klara här? Jag tror det. Lite synpunkter. Ja. Madeleine Svan, de drar mycket bränsle. Jag tror att hon menar rorofartygen. Ja, just det. Var det så? Är det så? Ja, så kan det vara. Precis. De, om man ser på sig bränsle i relation till hur mycket volym eller vikt man transporterar, så definitivt. De går snabbare, och containerfartyg kan gå väldigt snabbt också över haven. Och ju snabbare desto mer bränsle oftast. Så att det är definitivt. Det är en bra synpunkt. Mm. Och det kan vi ju faktiskt ta med oss in i nästa. Ja, vi har ju en liten plats kvar här som vi ska gå. Jag ska bara läsa lite till här och se. Just det. Jag läser en lång. Ja, du läser en lång. Jag tror att jag gör det, för det är ganska roligt. Det kommer. Mm. Ja, Tore Serander, jag har, ska vi se, Marine Traffic och kan se alla fartygen i Singapore Strait Area. Har bott här i Singapore Strait sedan 2004. Ja. Så kollar inte så mycket numera, men Maersk-fartygen ser jag på grund av deras Maersk-blå färg. Just det. Jag var i handelsflottan 1959 som Skans-Kalle till 1987 och som chief engineer sedan fartygsinspektör till 2010. Just det. Det är du. Precis. Ja. Då är en person som har gjort hela den här då resan lite som jag pratade om. Mm. De gamla klassiska glansdagarna. Mm. Och, så det är mycket. Han har fått vara med om hela den här fartygsutvecklingen, den här transformationen. Där. Så det var intressant att höra. Bra, tack. Är vi klara här inne? Ja, går vidare. Det tycker jag. Vi går vidare lite till. Sista delen. Och då kommer vi in i en plats som vi brukar kalla lite som biblioteket just i den här utställningen. Här. Just det. Eller hur? Ja. Och vad har vi här? Här har vi, jag tänkte i och med att vi pratade om det här med framtidens fartyg och lite framtidens utmaningar. Och nu är inte så, jag ska inte säga, jag är ingen expert på detta. Men jag kan prata lite om vad jag har hört. Många av våra kollegor har pratat om och sådär. Och lite också om, vi har ju i utställningen har vi också det här Wallenius-projektet eller det här konceptfartyget som har varit här. Jag tror man började skissa på det här 2005. Och jag vet inte hur länge vi har haft modellen här på museet. Men då utgick man från den föreställningen eller tanken att oljan eventuellt skulle ta slut år 2025. Så om man tänker från det perspektivet så har vi ju framtiden ganska snart. Om 5 år har vi då framtiden så att säga. Och redan då var ju den här konceptet, var väl egentligen aldrig tänkt att bli ett fartyg då. Men utan mer visa vad finns det för olika typer av möjligheter. Det kan man använda vågkraft och sol- och vindkraft för att framdriva fartyget. Kan man testa olika material till exempel som gör att som inte är lika tungt. Så man kan få mer last till exempel. Eller så att det går lättare i vattnet. Den här har ju alla de här olika varianterna. Jag tror till och med att man började skissa på att man hade nästan som en såg ut som nästan som en val som rörde sig i vattnet. Men det här är ju en jättestor utmaning när det gäller material då. Man tittar på vad hållfasthet och sånt där. Men det är en intressant tanke. För mycket av det här är ju som vi pratar om, att man vill få ner bränslekostnaden, kanske hitta nya bränslealternativ. Och det här är något just det. Det här är ju någonting som en frågeställning som jag tycker man kan ta med sig in. Sen finns det också prat om att till exempel begränsa antalet människor ombord med kanske artificiell intelligens, eller man försöker på något sätt har en väldigt liten besättning, så man flyger in besättningen när man ska komma nära land och förtöja och sådär.
Man flyger besättning till fartyget ute, alltså när det är ute till havs då någonstans? Eller? Jag vet att det har pratats om det och att jag tror jag har gjort experiment med det. Men att så det att de kör obemannat över de stora haven då på något sätt? Och sen... Ja, precis. Jag vet att vi har hört talas om att det finns experiment. Det har inte gått funkat så himla bra, tror jag. Än så länge så tror jag att det här är bara liksom finns som en vision. Men vissa av de här modellerna kommer säkert inkorporeras på något sätt i framtiden. Och bättre lasthanteringssystem och kanske bättre förtöjningssystem, allt sånt där är säkert någonting som kommer komma, mer eller mindre. Även om säkert kommer dröja. Men man kommer kanske inte få allt i ett enda fartyg, men man kanske kommer se lite någonstans. Men sen också, i slutändan så tror jag att vi behöver nog tänka till lite också, även vi som konsumenter. Och att det är vårt konsumtionsmönster kanske som kommer behöva styra. Behöver vi ha våra grejer så pass snabbt att vi måste köra i maxhastighet över haven till exempel? Och behöver vi konsumera saker från andra delar av världen? Det är också en tankeställning som har med vårt samhälle att göra. Tankar som säkert dyker upp i de här tiderna nu då, som vi har också. Jag tror det. Du, apropå nya grejer och sådär, jag tänkte också ta en fråga här. Om vi backar lite till det där med ballastvatten. Ja, just det. Finns det några nya idéer kring hanteringen av det med tanke på att det ibland sprider oönskade arter och sånt, skriver Ingrid Danros. Just det. Det är en bra fråga också. Det finns ett system som också Valenius lite har gått i bräschen för att titta på olika reningssystem för att kanske framförallt döda de mikrober som finns i ballastvattnet. Så att man inte sprider det här då, man kanske sprider föroreningar eller biologiska då, organismer till ett nytt ställe. För det har vi ju sett också att man tar ballastvatten och så tömmer man det i en helt ny hamn och då får man med sig den faunan då, som, eller floran då, som, och då blir det invasiva arter som sprider sig. Och förmodligen hade man inte en tanke på det ens från första början, men det är någonting som man tittar på väldigt mycket. Och jag vet att Valenius håller på att utveckla ett sådant system då för att filtrera det här vattnet. Och sen finns det också vissa rutiner, riktlinjer för att byta ballastvatten, pumpa över ballastvatten mellan olika tankar när man är ute till havs då. För att se till att man inte då kontaminerat ballastvatten då, eller man ska säga, från en hamn till en annan där det finns känsligt vatten. Då ska vi se. Och Jesper Falenius, har inte några redan idag dragit ner sin hastighet som en del av någon slags eko-certifiering på något sätt? Jo, precis. Lite eco-driving. Den har jag också läst om. Precis. Och också att man tittar på väldigt mycket på själva fartyget. Alltså, framförallt också att man tittar på djupet. På hur påverkar djupet till exempel hur fartyget då bete sig. Hur menar du med djupet? Själva havsdjupet. Okay. Hur det påverkar tryck och sådär. Så att det finns redan där också väldigt mycket beräkningar och man väldigt minutiös på väldigt detaljnivå går in och tittar på de mest optimala hastigheterna. Så att det finns mycket process man kan titta på där. Man kan spara mycket pengar och spara på miljön också. Du Linus, vi har lärt oss massor här, eller hur? Ja. Jag har lärt mig också jättemycket, även fast vi har repat här lite innan. Ja. Jag har lärt mig mycket ändå. Är det något mer? Eller vad säger du? Börjar vi bli klara? Jag tror vi börjar bli klara faktiskt. Ja. Det var nog det jag ville säga. Och jag tänkte, är det någon som har mer frågor så får man ju såklart ställa dem i kommentarsfälten så försöker jag komma åt där. Och vad brukar man säga? Är det gilla om ni gillar och om ni inte gillar så tryck ändå. Nej, jag vet inte. Dum ändå. Okej. Okej. Ja, men då så alla ni tittare också, tack för att ni har hängt med er här oss här. Var det verkar även från Singapore, vilket är fantastiskt. Det är jätteroligt. Vi kommer att fortsätta med de här live-visningarna på Facebook även nästa vecka med några nya ämnen och men nu är det ju lite långhelg och så där, så då är det en liten paus. Men på tisdag nästa vecka igen så är det dags då. Så håll ögonen öppna, eller vad man säger. Så kommer det mera från Sjöhistoriska. Just eller det. Definitivt. Ja. Det kommer. Kan vi lita på.
Och som sagt, glöm inte skicka med frågor då till Linus. Och det kan vara om allt möjligt. För Linus har inte bara åkt med lastfartyg, han har också seglat till Kina. Eller just det. Ja, det stämmer. Just det. Nu när du säger det. Ja. Just det, Ostindiefararen. Ostindiefararen. Ja. Eller hur? Kanske vi kan göra om det, något om det en annan gång. Vi kan säkert göra någonting av, av det. Och även segelfartyg kanske. Det kommer säkert komma. Bra, vi fick ett tack här också från Åbo i Finland. Ja. Härligt. Vad trevligt. Okej, okay. Då så. Ha det så bra och trevlig helg på er allihopa. Eller hur, Linus? Ja. Hej då. Hej då.